Nästa. Vilken är den gemensamma faktorn, står där, mellan, vi ska titta på A, så har vi 15x, så har vi 15x kan man ta 5 multiplicera med 3 multiplicera med x. Och sen har man 9y, så har man 3 multiplicera med 3 multiplicera med y. Så ser ni att det finns gemensamt där, 3 och 3. Jag kunde välja också det första, men där var det inget. Så gemensamma faktorn, det ska vara g. Gemensamma faktorn är ju 3. B är ju 10x, är 5 multiplicerat med 2 multiplicerat med x. Har vi 6y, så har vi 3 multiplicerat med 2 multiplicerat med y. Så har vi gemensam faktor är 2. Nu har vi c, så har vi 6x, så har vi 3 multiplicerat med 2 multiplicerat med x, 15y. Då har vi 3 multiplicerat med 5 multiplicerat med y. Så vår gemensam faktor är 3.